2010 invigde Dinas underbara näverlur och fantastiska känsla hon har i sin näverlur. Ja, det är nionde året vi kör hemvändardagen här i Funäsdalen, och det är ett digert program idag, och det blir jazz på dragspel, och det blir Jonas Myrlåtar av Lars Edholm, och det, ja, det är så mycket så det. Och så ska vi utnämna årets hemvändare. Så att ni har fått röstsedlar, och det ska vi lägga i mjölkkrukan som står då. Och så har vi massa sponsorer också. De ska jag inte glömma, för de är väldigt viktiga i sådana här sammanhang. Det är Agera här som sköter ljudet, och Yrkestrubadurernas förening i Stockholm, Motor och fritid, Toppsport och Ramenberget, Coop, Herap, Bänkes foto, Eriksgården, Fjällmuseet, Säterarkivet, ABF, Jämtland Härjedalen. Ja, och ömse musik. Nu kör vi igång med härliga här idag, tycker jag. Stubb Jonas gamla härliga slagnummer, och han var ju mycket här uppe i västra. Han var ju uppe i Tändalen, så skulle inte förvåna om man skrev den här härliga här idag i sin sportsuga där uppe i Tändalen. Och så ska ni vara hjärtligt välkommen förstås. Glada historier får du med dig hem.
lovar för Öland, Gotland. Nej, reste mig till Norrland, härliga Härjedalen, välkomna dig. Härliga Härjedalen, välkomna dig. Tack så mycket. Det här är liksom en sån här dag. Det här är en speciell plats för mig att stå, för att det var här jag gjorde liksom min musikaliska debut. Det var ju Arvid Larsson, Mr. Funäsdalen, som hade fått reda på att jag satt hemma och spelade lite. Så han sa, du kan väl komma och spela på marknaden på onsdagen, sa han. Ja, men jag kan bara tre visa. Jag kan Härliga Härjedalen, och så kan jag Moflblom Östavär, och så kan jag Så blankväll där halva låten. Ja, men där rökt alltså, för det är nykt folk hela tiden. Ja, vad är vid ditt nötskal, vet du? Och så kommer man fram på marknaden där och så går det bra, så. Ja, det går bra, så. Ja, men då kör vi parken ikväll, så. Och sen har rullat på. Jag har rullat på i 25 år nu, så att... Ja, så är det.